Okej, så för inspelningen så säger jag nu att det som har missats här i inspelningen är att jag hälsade välkommen till kursen. Men nu går vi över till att gå igenom kursen. Ska vi se här, då ska jag först ta och dela skärmen. Så. Så ska vi ta fram kursen här. Yes, så all information finns här på kursens hemsida i Canvas. Men innan vi går in i den så tänker jag att vi tar upp frågan om kursnämnd. Så som vanligt är mycket tacksam om det finns någon som vill vara med i kursnämnden. Ja, och diskutera kursinnehållet med mig. Det är inte betungande, det kanske är max ett par timmars arbete. Jag vet inte, om ni som har varit med i kursnämnden tycker det är mycket mer betungande så får ni väl protestera. Men det är inte meningen att det ska vara något omfattande arbete i alla fall. Så finns det någon som är intresserad av att vara med i kursnämnden, så i sådana fall kan ju den kanske skriva det i chatten till exempel så alla ser. Annars kan vi också... Om ingen vill bestämma sig på en gång så låt bli. Men jag är tyst i några sekunder så får se om någon vill redan nu ta på sig det. Aha, två stycken. William och Sara har anmält sig. Men det är ju perfekt. Kan vi enhälligt välja William och Sara till kursnämnden? Någon däremot? Men då väljer vi William och Sara som kursnämnd. Det är mycket bra. Så William och Sara, kan ni kanske mejla mig helt enkelt? Det är väl enklast, så har jag er e-postadress. Jag kanske redan har dem någonstans, men för säkerhets skull så mejla mig här till leif@kth.se. Så får jag era e-postadresser och så håller vi kontakten. Så. Yes, så över till kursen nu då. Först kanske jag ska säga något om den här föreläsningen, resten kommer jag på, och det är att den här föreläsningen är bara en introduktion till kursen, alltså presenterar själva kursen så att säga. Vi kommer inte att börja gå igenom kursinnehållet idag, utan det här blir en ganska kort föreläsning där jag bara går igenom, liksom förklarar hur kursen är uppbyggd och går igenom vilka uppgifter, alltså vilka uppgifter det finns. Så istället här på sidan Lecture Notes så finns alla föreläsningar förinspelade. Ja, här finns alla föreläsningar inspelade. Och som synes här så finns det bara tre föreläsningar som ges live. Och det är ju den här som vi håller på med nu. Och så är det två gästföreläsningar, de två. Det är alla som är live, annars är allting inspelat. Låt mig då göra mycket stor reklam, både för de inspelade föreläsningarna och för gästföreläsningarna. Om vi börjar med själva kursen, alltså de inspelade föreläsningarna som finns härifrån och neråt. Titta på dem, det är det jag vill säga. Och läs de dokument som finns rekommenderade. Det finns lite dokument till föreläsningsanteckningar kan man säga helt enkelt. Många av dem är ganska utförliga, inte alla. Läs dem och titta på föreläsningarna. För det är det som ger den teoretiska bakgrunden till kursen. Så kursen kommer att handla om att skriva i grupper om tre, skriva en applikation och i den ta alla de här arkitekt, i den utvecklingen ta alla de arkitekturella besluten och skriva koden enligt dem. Och jag återkommer snart till hur de här gruppindelningen funkar och vilket projekt det är och hur det redovisas och så vidare. Men först tänkte jag förklara generellt själva kursupplägget, alltså vad som förväntas hända de kommande veckorna. Så vi kan säga att kursens upplägg är 2 plus 2 plus 2 plus 2 ungefär. Jag är inte riktigt säker. Det här är veckor alltså. Och det är inte exakt 2 veckor alla, men typ åt det här hållet.
Så nu har vi precis börjat på den första 2 veckors perioden här. Och syftet med den är att titta på föreläsningarna. Och läsa. Och bilda grupperna. Så liksom konsolidera sin grupp och gå igenom teorin. Teori kanske är bättre att skriva. Så det är inte meningen att dra igång med arbetet direkt och hoppa över all teori och alla föreläsningar, utan börja med att i lugn och ro gå igenom föreläsningarna och teorin som sagt. Och det har vi 2 veckor anslaget för här i början. En gång i tiden, före pandemierna, eller ja, ännu längre tillbaka faktiskt, så var det salsföreläsningar under de här 2 veckorna. Då följdes det ju mer naturligt att det var en teoriperiod i början, så att säga. Så kursen är ju, som alla kanske upptäckt, baserad på distans och självstudier. Och det är inte sån radikal förändring på grund av pandemi för den här kursen, för den har alltid byggt väldigt mycket på självstudier som har gjorts när som helst och var som helst i gruppen då. Så den är väl anpassad till det. Okej, men nu är vi den där första 2-veckorsperioden. Den började ju idag då, förstås, om föreläsningar och teori och att konsolidera gruppen. Sen så kommer ytterligare 3 2-veckorsperioder här, och det är iterationer i utvecklingen då. Så iteration 1, 2 och 3 helt enkelt. Vi kommer att göra 3 iterationer i utvecklingen av den här applikationen. Och varje iteration avslutas med en redovisning. Alltså en redovisning. Redovisning 1, 2 och 3 helt enkelt. Och när vi har kommit bort hit till 3:e iterationen är slut. Och 3:e redovisningen, då är också kursen slut. Så 3:e redovisningen är helt enkelt slutredovisningen som ger betyget på kursen. Yes, så är upplägget. Så med stor emfas säger jag, glöm inte föreläsningarna här i början. Det vet väl jag hur frestande det är att bara dra igång utvecklingen, men gör det. Se till att inhämta teori först. Så, ja, sen har vi också, kan jag passa på när vi är här nu, 2 gästföreläsningar. Den första är om Git. Det är en kille som heter Simone Stefani som pluggade på KTH för några år sedan, som håller en gästföreläsning om Git. Den brukar vara mycket uppskattad. Han är mycket erfaren utvecklare och ja, pratar inte bara om Git, även om det är huvudfokus, men han brukar alltid komma in på lite andra saker ur sin erfarenhet som utvecklare då. Ärligt talat vet jag inte riktigt var han jobbar nu. Varje gång det är dags för föreläsning så är han på en annat håll i världen. Jag tror han var i Lissabon nu, men vad han gör där är lite oklart över. Eller rätt sagt, vet inte alls. Nästa gästföreläsning här är av en annan kille som heter Daniel Hederstedt, som gick TIDAB för väldigt många år sedan. Jag skrev här over 10. Det är definitivt over 10, men jag undrar om det inte är snarare 15 nu. Han har jobbat med integration av olika system, alltså som ju verkligen innebär kluriga arkitekturella frågor. Och han brukar prata lite om det, men framförallt så brukar han prata typ om, vad ska man säga, han har haft personalansvar, så han pratar mycket om lite så här karriärcoachning, vad man tänker på när man ska välja sitt första jobb och sådana saker. Det brukar vara väldigt uppskattat, så jag rekommenderar starkt båda gästföreläsningarna då. Yes. Det var kursupplägget så. Då ska vi se här. Då har jag pratat om föreläsningen, lecture notes, kursens layout. Just det. Och gästföreläsningen. Just det. Och hjälp. Kommer vi ha någon tentamen? Har någon frågat i chatten här? Eller är det endast projektet? Ingen tentamen, det är endast projektet. Projektet redovisas både skriftligt och muntligt. Det finns bara en delkurs, ingen tentadelkurs eller labbdelkurs eller så. Var var vi? Jo, hjälp. Hur går det till att få hjälp och bolla idéer med läraren? Läraren är jag. Jag är mol alena i den här kursen. Det är ingen annan med.
Jo, det kan man göra. Där gör vi ett litet experiment i år. Förra månaden, oavsett om kursen har gått på distans eller inte, så har det funnits schemalagda hjälptillfällen. Ibland när den har varit live så har det varit i sal och annars har det varit på Zoom. Men sanningen är att de här hjälptillfällena har haft väldigt få besökare, så jag har suttit där ensam ganska mycket. Så i år gör jag ett litet experiment och har tagit bort alla schemalagda hjälppass och istället är jag tillgänglig för rådgivning på Zoom. Och jag har inte särskilt mycket, jag är inte jätteupptagen i period 3, så jag kommer att ha gott om tid för rådgivning på Zoom. Eller bara via mail eller här i Canvas. Så det går bra att ställa frågor i Canvas under diskussioner. Jag skriver här. Diskussioner i Canvas går bra att använda för hjälp, alltså ställa frågor där. Det går bra att skicka mail. Min mailadress står på första sidan där och det går också bra att ringa på vanlig telefon. Mitt telefonnummer står också där. Ta helst diskussioner i Canvas av den anledningen att där kan även alla se informationen. Många av frågorna som ställs är intressanta för fler än den som ställer frågan. Så fråga helst under diskussioner i Canvas. Om det är akut så kan du ju prova att ringa eller mejl lite i undantagsfall, för det funkar ju. Ja, det kanske någon vill vara anonym, jag vet inte. Det är bättre med diskussioner i Canvas, för där kan alla se det då. Och då kan jag antingen svara på frågan direkt eller så kan vi boka ett möte på Zoom. Men jag har inte Zoom igång hela tiden, utan kontakta mig först så kan vi ses på Zoom sen. Så vi får se om det funkar helt enkelt. Jag tror det ska funka så här. Så kommer att ha bra koll på alla de här kanalerna. Kollar väl mycket regelbundet under kontorstid kan jag säga. Det borde gå ganska snabbt att få svar. Så vi provar så, får se vad som händer. Nu har det kommit en till fråga i chatten här. Vilka sorts projekt har tidigare studenter gjort? Vi kommer snart till projektet. Jag avvaktar med att svara på det. Ja, det var dags nu. Det var nästa punkt, visa projektet. Då går vi över till projektet då. Här har vi sidan om projektet och projektet beskrivs i det här dokumentet. Så det är inte valfritt. Alltså alla projektet är definierat här. Alla gör samma projekt. Och det är för, ja, dels är det säkert att det blir ett projekt med vettig omfattning som har alla de svårigheter som det ska ha. Sen är det också en given kravspec. Jag vill att det ska inte vara tillåtet att hitta på kravspecen själv så att säga, utan här har vi en given kravspec som måste följas. Hur som helst, det här är det projekt som ska göras och jag tänker inte gå igenom hela det här dokumentet nu, utan jag förklarar lite enkelt istället. Så vad det handlar om är det som står i början här, att skriva en applikation som hanterar säsongsarbetare på ett nöjesfält. Och det finns faktiskt en verklighetsbakgrund till det här. Min kollega som har slutat på KTH för jättelänge sedan, som skrev första versionen av det här för en hygglig massa år sedan, hade då nyss jobbat med att skriva ett sådant system åt Gröna Lund. Så det är inspirerat av det. Det här systemet ska kunna ta emot ansökningar. Det har ett användargränssnitt där vem som helst kan registrera sig och söka jobb på det här nöjesfältet. Och sen har det också ett annat användargränssnitt för rekryterare, de som anställer de som sökte jobb. Och där måste man kan man inte registrera sig själv som rekryterare, utan då är det, ja, det finns redan användar-ID och lösenord i databasen. Och hur de kom dit ingår inte, utan det får vi lägga in med SQL bara.
Så då kan i alla fall de rekryterarna titta på vilka ansökningar som har kommit in. Och så kan de läsa lite information om vad den ansökande har för erfarenheter och så, när den kan jobba. Och så kan de anställa eller avslå ansökan. Så är i huvudsak funktionaliteten i det här programmet som ska skrivas. Och som sagt, jag går inte igenom den här i detalj. Jag vet inte om vi ska... jag går inte igenom den. Jag är tillgänglig och svarar på frågor, som sagt. Det här finns tämligen utförligt beskrivet, det här programmet. Så läs igenom den här noga. Viktigt dock är det som står här i början. Den texten är väldigt viktig. Så målet med det här projektet och det som avgör betyget i kursen är inte vilken funktionalitet som är implementerad. It's not necessary that all the following functionality is implemented. Utan nu tänker vi oss här att de här tre iterationerna som finns i kursen, det är de tre första iterationerna under utvecklingen av den här applikationen. Och på de tre första iterationerna är inte syftet att vi ska bli klara, utan syftet är att vi ska lösa svårigheterna. Så när de här tre iterationerna är slut, så kommer de arkitekturella besluten, de viktiga arkitekturella besluten, att vara tagna, och svårigheterna kommer att vara utredda. Och det som skulle återstå om vi skulle gått vidare sen hade bara varit mer kod, så att säga, inte om arbetet är bra gjort, svåra beslut. Så då vilken funktionalitet börjar vi då med att utveckla då? Ja, det är ju ett arkitekturellt beslut som har att göra med hur vi organiserar arbetet. Så det är viktigt att välja vilka funktionalitet som ska kodas och bara utveckla den då. Och syftet med den är inte i första hand att få fram funktionalitet. Naturligtvis måste det funka, annars är det ju ganska värdelöst. Men det är ju på något sätt ett resultat av att ha tagit de kloka arkitekturella besluten. Och det är vårt huvudsyfte här i början, att just att ta bra arkitekturella beslut. Så arkitekturella beslut är ett nyckelord i den här kursen. Okej, men vad är då målet för kursen? Jo, det framgår av ett annat dokument. Nämligen det här, Tasks Affecting Grade här. Så här är ett annat dokument, och det här är betygskriterierna för kursen helt enkelt, de obligatoriska uppgifterna. Här står det igen samma sak, att målet är inte att skriva färdigt produkten, utan att lösa uppgifterna i den här listan genom att skriva på produkten. Så jag har skrivit det här så tydligt för att det har skett en del olyckliga misstag under årens lopp som den här kursen har funnits, att grupper har trott att de varit tvungna att skriva färdigt hela programmet och gjort det mer eller mindre i onödan. Så är det ju inte. Här har vi betygsgränserna, kan vi säga. Det finns dels, och här kommer en lista med uppgifter, och det finns dels obligatoriska uppgifter och dels högre betygsuppgifter. Och för E och D så räcker det med de obligatoriska uppgifterna. För D så krävs det motivationer av lösningarna och att de är klara innan till sista redovisningen den 20 mars. För C, B och A så krävs det ett visst antal högre betygspoäng, 7, 12 och 15 högre betygspoäng. Så, och jag tänker inte gå igenom den här listan heller i detalj, uppgift för uppgift, men jag tänker visa lite vad som finns. Så det finns ett gäng uppgifter här. Så det här är ju rätt intressant, att vi har ju dels kravspecen. Det andra dokumentet, det är ju så att säga kundens kravspec. Vad ska programmet kunna göra? Det är ju förstås en kravspec, och det är det som vi till slut måste uppfylla. Men sen har vi en annan kravspec också för oss själva, så att säga. För att nu nå det större målet, att kunden får sitt program eller att jag får ett visst betyg i kursen. Båda har att göra med att nå en viss punkt i utvecklingen.
Vad ska jag göra för att nå dit? Och det är ju den här listan så den, i det här fallet. Så i och med att den här listan finns så har ju någon, de som har varit kursansvariga under årens lopp, tänkt och gjort så att säga en del egentligen av arbetet genom att spesa vilka delmål som konkret utvecklarna måste uppnå. Men även om vi hade gjort det här själva på riktigt så att säga, så hade vi ändå behövt göra någonting som liknade den här listan. Kanske inte i sån ohygglig detalj, men det hade ändå behövt finnas något som visade vad ska jag göra nu dag för dag, vilka mål har jag? Och det är ju inte bara att nå kundens mål, utan det är också att sätta upp utvecklingsmiljöer eller att organisera arbetet i utvecklingsteamet och så vidare. Så vi har vår egen kravlistspes också så att säga. Och rimligtvis kanske, ja, den här är ju i mångt och mycket den, kanske behöver varje grupp lägga till ytterligare krav och uppgifter som behöver nås för att nå fram till de här kraven. Okej, okay, så här finns det krav på grundläggande design kan vi säga, logisk lagerindelning och så vidare, robust kod är de här första här. Vi har en del krav på säkerhet här. Det finns krav på transaktionshantering, felhantering, internationalisering som synes och en del enbart överkursuppgifter. Andra är enbart obligatoriska. Osäker på om det finns någon som har båda. Så om det finns någon som är både obligatorisk och högre betygsuppgift så står det i den uppgiften vad som krävs för godkänt och vad som krävs. Jag tror det finns en... Nej, inte där. Okej, ja, lite olika krav här helt enkelt. Här har vi en som har faktiskt båda datamigrering, men då står det här i den förklarande texten vad som krävs för godkänt och vad som krävs för högre betygsuppgiften. Så min förhoppning är att det med den hjälp av den här listan ska tydligt framgå vilka krav som finns på programmet. Men det är inte lätt att... Det är svårt att kommunicera bara med hjälp av en text, både för den som skriver och för den som läser. Så ställ frågor. Tveka verkligen inte att fråga, utan är något oklart så fråga. Jag är, som sagt, jag har gott om tid för att svara på frågor under den här perioden. Jag kan också visa den här punkten. Nej. Den, your own choice. Så... det är upp till varje grupp att själv arbeta med projektet utefter de här dokumenten med krav. Och det finns ju mycket man kan göra som är intressant ur arkitekturell synpunkt. Mycket står nämnt i den här listan, en del gör inte det. Så om någon grupp vill gräva ner sig i någon speciell aspekt av den här utvecklingen och göra mer arbete där, så går det bra. Kontakta då mig och så kommer vi överens om ifall det går att göra en högre betygsuppgift av det som den gruppen vill ägna sig åt. Och hur många poäng den är värd. Så där, här, det finns det är öppet för att gå vidare i den riktning som en grupp eventuellt är intresserad av att gå vidare i. Sen så har vi rapporterna då. Alltså redovisningarna. Och då finns det här, första, andra och sista rapporttillfället. Och det här är tre tillfällen när hela gruppen träffar mig. Vi får väl återkomma till om det blir live eller på Zoom, med misstänker starkt Zoom. Möjligtvis att det kan finnas alternativ att välja båda två. Hur som helst. Det är tillfällen när hela gruppen om tre personer träffar mig i en timme och vi pratar om uppgiften. Alltså gruppen redovisar vad den har gjort så långt och så diskuterar vi vad som är bra och dåligt med det och hur det är lämpligt att gå vidare. Så de två första är avstämningstillfällen helt enkelt. Bra tillfällen att få feedback på sin lösning. Och jag ser att gruppen arbetar på och inte halkar efter. Och
vi kan se på alla de här tre att det står kryss 1 där. Vad det här egentligen betyder är att den som gör den här redovisningen och blir godkänd får den här bonuspoängen. Den som av någon anledning inte gör redovisningen, det finns ingen anledning att låta bli, men om någon av någon anledning inte skulle redovisa så får den gruppen då inte högre betygspoängen, men å andra sidan inget så att säga, straff, ingen extra uppgift istället heller. Men det är förstås mycket, mycket, mycket starkt rekommenderat att delta i de här för att få högre betygspoängen förstås, men framförallt för att diskutera koden. Så det kommer att komma, jag kommer att anslå i Canvas hur grupperna bokar redovisningstillfällen för de här redovisningarna. Yes, så det var tre muntliga redovisningar så att säga med hela gruppen. Och inför var och en av de tre så ska varje deltagare enskilt skriva en individuell rapport som är en kort rapport, 400 ord står det här, som det är ungefär en sida i runda slängar, ja, typ en sida. Och besvara de här frågorna då som inte handlar om produkten utan om arbetet. Så en sån ska skickas in i Canvas inför varje redovisning av de här tre, första, andra och tredje. Och dessutom efter den tredje, eller ja, i samband med den tredje. Den tredje var 15 mars och senast den 20 mars så ska alla som går kursen ha skrivit sin slutgiltiga individuella rapport som är den långa rapporten så att säga som beskriver hela applikationen. Och det finns en mall för hur den rapporten ska se ut. Misstänker att de flesta som går den här kursen har gått både objektorienterad design och datalagring eller en annan kurs jag gett. Så rapportstrukturen är väl välbekant antar jag. Yes, men jag går inte igenom den rapporten, hur den ska se ut mer i detalj nu. Det är ju mot slutet av perioden, det är långt fram i tiden så det hinner vi glömma. Det är för tidigt att prata om det nu utan... titta på mallen och återkom med frågor mycket gärna. Så det var, jo det finns en sak till som ska vara med, som har med rapportering att göra. Och det är att varje grupp, här är vi tillbaka till grupp, där är inte individuellt alls utan det är något som gruppen gör tillsammans. Ska underhålla en logg, alltså skriva upp alla arkitekturella beslut som tas och förväntas bli många. Så i gruppen, varje gång det tas ett beslut så skriver gruppen det i sin logg av beslut där. Och den loggen ska bifogas till den slutgiltiga rapporten. Eller okej, finns den på webben så bifogar jag en länk till den istället. Men den ska i alla fall finnas tillgänglig i samband med slutrapporten. Och där är förväntningen att alla i gruppen hänvisar till samma dokument då. Jag har fått en till fråga i chatten. Får man använda vilket programmeringsspråk man vill? Ja, det går bra att använda vilket språk som helst. Inga krav alls på det. Utan allting handlar mer om arkitekturen och designen och arbetssättet. Inte om språk. De som exempel som finns på kurs i föreläsningarna är i Java och JavaScript. Men det går bra att använda vilket språk och ramverk som helst. Det är Java med Spring och JavaScript med Express och SQLize är de som används i exemplen. Men kursen bygger inte jättemycket på de exemplen. Det är mer för det är inte så mycket lösningar utan mer illustrera frågeställningen. Så överhuvudtaget föreläsningarna, syftet med dem är inte att presentera lösningar på problemen utan mer att presentera problemen. Alltså förklara vilka arkitekturella beslut som behöver tas, vad de betyder och kanske ge en hint om en riktning där man kan leta efter lösningen. Men gruppen förväntas självständigt hitta lösningar på problemen. Och ja, det ingår ju förresten också i den slutgiltiga rapporten att redovisa, att motivera sina lösningar och gärna med referenser
Och med referenser här så menar jag inte forskningsartiklar utan vedertagen ingenjörspraxis snarare. Till exempel om vi hävdar att ett visst ramverk har en viss funktionalitet, då är det ju bra att då räcker det att hänvisa till den ramverkets hemsida där det står att den har det. Om vi vill hävda att något är bra på något visst sätt, ja, då kan vi antingen själva föra ett resonemang om, eller inte antingen, utan bör föra ett resonemang om varför det är bra, varför det ger oss hög sammanhållning eller någon annan eftersträvansvärd egenskap. Men det går ju också bra att leta efter referenser, Stack Overflow, det står ju mycket bra saker till exempel på Stack Overflow. Förstås kan vi inte ta det som sanningen, men det är en bra källa till att få inspiration och att leda våra tankar i rätt riktning. Så det är verkligen ingen dålig källa. Får alla i gruppen samma betyg, finns det en fråga här. Det säger inte vid individuell betygssättning. Nej, så är det inte. Det vill säga, jag skulle säga i normalfallet får alla i gruppen samma betyg. Men det finns egentligen två tillfällen när alla i gruppen inte får samma betyg. Båda är hyfsat vanliga. Det ena är att gruppen har lite olika ambitioner och då kan man säga att det är bara Stina som har gjort den här högre betygsuppgiften. Ge bara henne poäng för det. Ja, gruppen själva delar så att säga. Alltså alla är inte delaktiga i alla lösningar. Här inser jag att jag måste göra en parentes och förklara en sak som jag har missat. Hur får gruppen dela upp arbetet i första frågan? Ja, svaret är ja. Det är därför vi har grupper om tre. För att om det hade varit en individuell uppgift hade vi inte hunnit så här långt. Det hade kanske varit bättre på det viset att alla hade gjort mer om allting. Men andra sidan hade blivit en ganska tråkig uppgift. För vi hade inte hunnit med så mycket om den hade varit individuell. Utan det är snarast förväntas att det är inget krav, men min förväntan är att gruppen delar upp arbetet så att olika gruppmedlemmar ägnar sig åt olika delar. Det är så vi skulle göra i ett riktigt projekt, och det är också ligger ju i arkitekturen att vi kan dela upp, att utvecklingen är organiserad på ett sådant sätt att vi kan dela upp utvecklingen, arbetet. Dela upp arbetet. Men vid slutredovisningen så är alla gruppmedlemmar är individuellt ansvariga för hela applikationen. Så alla måste redogöra för allting i slutrapporten. Och alla måste förstå allting. Just det. Så det går bra och förväntas att utvecklingen delas upp, men ni måste hela tiden hålla varandra uppdaterade. Alla måste, ett bra sätt att göra det kan vara att man roterar lite vem som är ansvarig för vad, eller att jag vet inte, att man sitter bredvid den som är huvudansvarig för ett visst område och turas om med det på något vis, eller att man har många möten och förklarar för varandra hur ens del funkar så att säga. Ja, jag hoppas det gav idén. Dela gärna upp arbetet, men alla är till slut individuellt ansvariga för hela applikationen. Nu åter till frågan här. Får alla i gruppen samma betyg? Ja, i normalfallet ja. Men dels kan det vara så att, som sagt, att någon vill göra mer eller någon vill göra mindre. Så alla är inte delaktiga i alla uppgifter. Och då kan ju gruppen tala om det. Det var bara hon som gjorde det, han gjorde inte det. Så här. Och behöver förstås de som säger att jag är inte delaktig i det där behöver förstås inte ansvara för det vid slutredovisningen och skriver inte om det i sin slutrapport heller och får inte betyg för det eller poäng för det heller. Så det ena fallet. Det andra fallet är om gruppen olyckligtvis hävdar att alla är delaktiga i allting, men det uppenbarligen inte är så. Det har hänt ibland också. Det är mycket ovanligt, men inte riktigt så ovanligt som man skulle önska. Då visar ju det sig. Om någon aldrig säger något vid redovisningarna och skriver väldigt konstigt eller tunt i slutrapporten, ja, då är ju den rimligtvis inte delaktig i den och då ja, märks ju det och då får den ett lägre betyg i alla fall. Då. Så det är väl de två anledningarna det kan finnas till att alla inte får samma betyg.
Sen har det dykt upp en till fråga här. Om det är så att man utvecklar ett fullstack-projekt med två olika tech-stackar, kan gruppen bli godkänd om man delar upp arbetet där den ena tar backend och den andra frontend? Ja, det har jag väl lite svarat på. Eller ja, det går bra att göra så, men båda eller alla måste vara... Alla ansvarar för både backend och frontend vid slutredovisningen och måste kunna redogöra för båda två, både vid slutredovisningen muntligt och i den skriftliga rapporten. Däremot behöver inte alla ha skrivit kod i alla delar. Alla måste vara med i utvecklingen, både i kodningen och i de arkitekturella besluten, men alla behöver inte ha varit med och kodat i alla delar så länge den kan ta ansvar för det vid slutredovisningen. Så då, hur långt har vi kommit nu? Nu tror jag vi är framme vid gruppindelningen. Så på, ska vi prova att gå in i Student View här? Då borde det se ut ungefär som det ser ut för alla kursdeltagare. Då ska vi se, så går vi till People här. Och då hittar vi groups. Titta. Och så är de låsta. Men jag tror det är bara för teststudenten här som people syns inte på Canvas. Men nu var det en... Syns för mig. Ja, det borde jag undra om det så, William, kan det vara så att du har, ibland så står det någon sorts nyckelsymbol här uppe och då betyder det att det kan vara så någon anledning inte har loggat in. Jag tror det ska synas, jag tror det var den som skrev det som hade någon klurighet. Ibland om det finns en nyckelsymbol här uppe någonstans så måste man klicka på den, för av någon outgrundlig anledning loggar inte Canvas in ibland. Går det att välja grupper här? Min teststudent kan inte göra det, men jag tror att en riktig student kan göra det. Yes, ja, bra, bra. Då lämnar vi teststudenten här. Och så kan vi istället se då att så jag kan se, eller ja, då ser man ju alla grupper här. Och då ser jag att en del redan har börjat välja här, för det finns en del deltagare i en del grupper. Så här är meningen att alla lägger in sig i en grupp då. Antingen om det finns grupper om tre redan färdiga så skriver, som vill jobba ihop, så skriver de tre in sig i samma grupp då. Det är mycket starkt rekommenderat att alla deltagarna i en grupp har ungefär samma förkunskaper och ungefär samma ambitionsnivå. Annars tenderar det att bli ganska jobbigt för den som har lägre förkunskaper och lägre ambitionsnivå. Det är typiskt i de fallen det slutar med att någon får lägre betyg än den hade hoppats på, för att den inte har lyckats vara delaktig i allting. Utan försök att skapa grupper där alla är på ungefär samma nivå. Jag kommer dock inte att kolla det, utan det är gruppens eget ansvar. Det är gruppens eget ansvar att alla i gruppen har ungefär samma ambitionsnivå, samma förkunskaper och är inställda på att jobba ihop utifrån den nivå som alla i gruppen är på. Jag säger bara en varning att det blir ofta problem om det är grupper med ojämna förkunskaper eller ojämna ambitionsnivåer, så försök verkligen att undvika det. Vad är minimala storleken på gruppen? Det finns bara en storlek, både max, min och medel är tre studenter. Det ska vara tre i varje grupp, punkt och slut. Inga undantag medges. William skriver, lägg in mig i grupp tre. Ja, jag kan göra det. Om jag glömmer det så påminn mig, men jag ska försöka göra det. Nu ska vi se här. Jo, så tre deltagare i varje student utan undantag. Om en grupp fylls i med tre så gör jag inget åt den, då gäller det. Om tre personer placerar sig i samma grupp så är de en grupp på en gång. Om det är en eller två personer i en grupp, då kommer jag att möblera om så det blir tre i varje.
Och om det är någon som vill säga att jag vill gå kursen men jag har inga önskemål om grupp, jag är med i vilken som helst, så kan den antingen lägga in sig som en person i en grupp eller mejla mig och skriva lägg in mig i en grupp, och så gör jag det då. Yes, så gruppindelning, så försök ordna det snarast möjligt. Jag sätter väl egentligen inte upp någon deadline. Jag tror ibland har jag haft en deadline för när gruppindelningen ska vara klar. Jag ser inte nu, eftersom alla gruppindelningen sköts av er deltagare själva, så jag är ingen riktig. Eller vi säger så här. Nu vet jag. På torsdag, idag är det tisdag. I övermorgon torsdag så börjar jag placera ut de som är grupper som inte är tre personer i. Ja, så men då blir det en deadline, för det är viktigt att grupperna kommer igång snart, och de som inte har tre måste ju få veta vilken grupp som blir den slutgiltiga formationen på gruppen. Så under torsdag, vi kan säga torsdag eftermiddag. Torsdag är ju 20:e, eller hur? Yes. 20:e i tredje. Här. Vi har en föreläsning då. Efter den föreläsningen, det vill säga 15:00, så gör jag gruppindelningen. Så de grupper som inte har, som det inte är tre i, kommer att bli micklade med då klockan 3 efter föreläsningen på torsdag. Så till dess måste alla ha lagt in sig då, antingen skapat en grupp eller mejlat mig och sagt att man vill vara med i en grupp. Yes, nu tror jag har sagt allt jag hade tänkt på den här föreläsningen. Vi ska se här. Ja. Någon som har någon mer fråga? Alla har redan frågat alla oklarheter. Jag skriver upp det där som gruppindelningen också. Aha, du var inte registrerad, William. Ja, bra. Jag kan lägga in dig i alla fall, det kan jag göra. Ja. Okej, så nu slutar vi den här föreläsningen alldeles snart. Jag ska bara vara lite tjatig först. Så vad händer nu, tänker jag är frågan. Ja, nu är kursen igång och nu ses vi ingen mer förutom på gästföreläsningen eller när jag blir kontaktad. Så vad gör jag nu? Det är en rimlig fråga. Jo, nu är det dags att sätta igång då och titta på. Dels är det dags att välja grupp illa kvickt. Och sen kan jag skriva här. Skapa grupper. Grupper. Skapa grupper. Det är viktigt att göra. Antingen skapa en grupp med tre eller anmäl intresse av att vara med i en grupp, för den som inte spelar någon roll vilken grupp den hamnar i. Träffas i gruppen. Och börja organisera arbetet, så att säga. Och tre, föreläsningarna. Titta på föreläsningarna och läs dokumenten. Titta på föreläsningarna. Skapa grupperna och kom igång med grupparbetet och gå igenom teorin som ju finns härifrån och neråt. Inte minst, eller ja, egentligen är alla
föreläsningar är viktiga. Jag förväntar mig att alla tittar på alla föreläsningar, men för att komma igång så är den här viktig, eftersom den handlar just om arkitekturella beslut och det kursen handlar om. Så även den första som handlar om vad arkitektur överhuvudtaget är för någonting. Så de två första handlar om att komma igång med arbetet, kan man säga, och sen mer om hur arbetet utförs. Kan ju se. Så de två första, ett och två, handlar om att komma igång med arbetet. Trean och fyran här handlar om lite om några möjliga arkitekturer. Femman går igenom kodexemplen som finns till kursen. Sexan handlar om utvecklingsverktyg. Inte om programmet, utan om hur man sätter upp sin utvecklingsmiljö på ett bra sätt. Och 7, 8, 9 handlar om arkitekturella krav på programmet, på applikationen. Och 10 ligger väl egentligen lite utanför kursen, men den handlar om dokumentdatabaser. Lite om vad det egentligen är och när de är lämpliga att använda och när de är olämpliga att använda. Och anledningen till att den finns är att det finns en del typiska stackar, speciellt i JavaScript, där dokumentdatabaser ingår. Så under årens lopp har det blivit har det förekommit ganska ofta att kursgrupper, det var nog mer några år tillbaka i tiden tror jag, när de här stackarna var väldigt poppis, att grupper valde dokumentdatabaser av bara farten, för man fick med sig en hel stack där en dokumentdatabas ingick, och då användes dokumentdatabaser på så för saker de inte var till för. Min personliga åsikt är att det är väl inte så hyggligt kontroversiell åsikt. Jag anser att det här är en mycket tveksam applikation för en dokumentdatabas. Men det är varje grupp som fattar sina arkitekturella beslut. Så om någon anser att en dokumentdatabas är lämpligt, så är det upp till den att motivera varför. Och om den lyckas med det, så visst, använd den. Jag är dock skeptisk. Ni kommer få ett visst arbete med att övertyga mig om att den är lämplig. Ja, men det här, nu, jag sitter inte och säger att jag tycker illa om dokumentdatabaser, absolut inte. Vad jag säger är att varje produkt ska användas för det den är bra på. Och den här applikationen är inte en sak som dokumentdatabaser är bra på. Det finns andra saker där med utmärkta, men det är inte den här, tycker jag. Okej, men det här är några ord om dokumentdatabaser i alla fall då. Yes, men då har jag tjatat lite om föreläsningarna. Finns det någon fråga i chatten som jag inte har svarat på? Nej, det tror jag inte. Okej, jag inbillar mig att jag har svarat på alla frågor som har kommit. En sista chans att ställa någon fråga nu då, innan vi slutar. Antingen i chatten eller hallå? Ja, jag hör. Yes. De här gästföreläsningarna, den tredje, skulle man kunna fråga om så här, Kubernetes, för du pratar om att han jobbar med integrering och sånt. Jag tror inte det kommer. Jag vet inte om han har jobbat med det, ärligt talat, men hans fokus, alltså hans fokus brukar vara mer och se, mjuka värden, arbetssätt och sånt där. Liksom. Så jag tror inte det. Där möjligtvis efter föreläsningen, om man dröjer kvar, så kan du prata med han då. Förresten så kan jag passa på att nämna att han brukar vilja att alla deltagarna har kameran på. Så ett tips är att inte komma i pyjamas med total kaos omkring sig till den föreläsningen. Jag kan säga, nu har någon frågat här. Vad gör man för att hitta en grupp att jobba med? Maila mig. Jag skriver, jag vill vara med i en grupp. Placera in mig så gör jag det. Någon mer som har någon fråga? Nej. Så bilda grupper. Läs
föreläsningsanteckningarna, titta på föreläsningarna, fråga om något är oklart. Det är sammanfattningen. Då säger jag tack så mycket och lycka till. Och nu ses vi ju inte något mer automatiskt förut, så att säga, förutom det vi kommer att ses i fortsättningen, det på gästföreläsningarna, när någon kontaktar mig och vid redovisningarna. Så lycka till. Tveka inte att fråga om något är oklart. Och ja, det var det för idag.